Uppgift 23, enligt en prognos beräknas hyran för en lägenhet öka med 4% per år. Vad dyrt det var. Men hur många procent beräknas hyran öka under en 7-årsperiod enligt prognosen? Kommer ni ihåg upprepande förändringsfaktor? Eller upprepande förändringen heter det ju. Ser ni att poängen här är 1, 1, 1. Det beror på hur ni räknar. Så om ni räknar så här. Om ni kanske tänker på att det är 5000 från början. Så multiplicera med 1,04. Hoppas att ni förstår det. Om jag räknar det med min miniräknare så skulle det se ut så här. 5000 multiplicera med 1,04. Så 5200. 5200 där. Jag ska använda den som jag har från början. 5200 kronor. Sen nästa år, alltså 5200. Och sen får jag multiplicera 1,04. Så får jag, fortsätter jag den. Jag ska inte visa min skärm nu. Och sen multiplicera med 1,04. Så får jag 5400. Fortsätter jag det. Så 5400 multiplicerar med 1,04. Multiplicerar med 1,04. Så har jag 5624,32. Ungefär. Och sen. Och den då. Multiplicerar jag. Med 1,04. Jag skriver inte något mer. Multiplicerar 1,04. Så får jag 5849,29 kronor. Allting där. Multiplicerar 1,04. Så har jag ju. Multiplicerar 1,04 igen. Så 6883,26. Multiplicerar 1,04 igen. Alltså. Multiplicerar 1,04. Hur många har jag nu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6326,60. Och sen sista nu då. Så får jag. Multiplicera med 1,04. Så får jag 6579,7. Och sen tar man skillnaden mellan dessa då, så har vi ju 6579,7, så det är 5000, dividerar med det gammalt värde, 5000 då, så får vi 0,3159, alltså 31,6%. Så den här, med hur många procent beräknas hyran öka under en 7-årsperiod enligt prognosen, det ska vara 31,6. Men den här, det här sättet att räkna, kommer man inte någon vart. Det är bara i nivå då. Men tar man ekvation, lite ekvation i den, så har vi x då är lika med 1,04 upphöjt till 7, så får man 1,03159. Nej, inte 0. 1,3159. Sätta, sätta. Upphöjt till 7 där. Så får vi 1,3159. Tar vi ökningen då. Så får vi 31,6
6% också som vi har ju fått innan. Men den här, ja, din lärare vill se den. Att du har förstått upprepande förändringen är samma sak som upphöjt till 7. Den här tar det så lång tid som ni ser där. Men kanske några av er förstår det. Men den här är väldigt enkel att räkna. Och som sagt, ni ska berätta allting som ni gör. Jag gör ju muntlig gissning om man säger så. Men skriv gärna.